Herr ordföranden, bästa konferensdeltagare. Drygt 2 månader innan jag föddes, alltså 1946, såg rikskonferensen Folk och försvar sitt ljus. Det var då i On i de jämtländska fjällen. Och året därpå flyttade konferensen till det Storlien och på 90-talet hit till Högfjällshotellet i Sälen. Ja, mycket har förändrats på 80 år. Då var konferensen en hel vecka. Och idag är den 3 dagar. Ingen media var tillåten. Nu är rapporteringen ett självklart inslag. Och tack vare SVT:s sändningar kan allmänheten följa programmet i sin helhet och på det sättet lära sig mer om Sveriges försvar och säkerhet. Och antalet har ökat från knappt 100 stycken till omkring 400 deltagare. Konferensen har nu har papperna sladdrat runt här. Jag är ledsen, men pappret har sladdrat runt här lite grann. Och som ni alla vet så har ju mycket förändrats under de här 80 åren. Och konferensen har utvecklats till en unik mötesplats för då medlemsorganisationer, beslutsfattare och myndigheter och experter och opinionsbildare. Mina damer och herrar, jag deltog första gången i rikskonferensen 1976. Och temat var totalförsvarets utveckling. Det är än idag en mycket aktuell fråga. Och läget i Europa och världen är allvarligt. Just därför är det viktigare än på mycket länge att olika delar av samhället möts och talar om de utmaningar vi står inför och framför allt hur vi ska möta dem. Det är inte heller första gången jag talar på Folk och försvar. När jag stod här för 20 år sedan sa jag att försvarspolitiken handlar om vårt lands oberoende och att säkerheten är bredare än så. Målet är en bättre värld med stabila nationer där alla kan leva i fred och frihet. Det målet måste betonas även idag. Efter Rysslands fullskaliga invasion av Ukraina och mot bakgrund av ett kraftfullt försämrat omvärldsläge kan vi inte längre ta vår trygghet för given. Den gemensamma deklarationen om säkerhetsgaranti för Ukraina som toppmötet i Paris utmynnade i häromdagen är viktigt, inte bara för Ukraina utan även för vår egen och hela Europas säkerhet. Det är alltid angeläget att stå upp för folkrätten och hålla fast vid den globala säkerhetsanordning som bygger på principer om staters suveränitet och rätt till självbestämmande. Här spelar NATO en viktig roll, vars främsta syfte är att både politiska och militära medel skydda medlemsländernas territoriella integritet och garanteras deras frihet. Avslutningsvis vill jag läsa upp delar av trontalet vid riksdagens öppnande
som min farfars far Gustav V höll 1943. Där ett budskap som är minst lika relevant idag. Citat. Jag manar alla att vara på sin vakt mot upplysningens krafter som kristiden framkallar. Sammanhållning och samverkan inom folket får icke försvagas genom enskilda gruppers egoism. God samhällsanda och innebördes solidaritet tillhör vår beredskap, likväl som de materiella maktmedlen. Slut citat. Bästa konferensdeltagare, jag ser fram emot de kommande dagarna att ta del av olika presentationer och lyssna till många intressanta åsikter. När Folk och Försvar nu fyller 80 år påminns vi om vikten av att outtröttligt värna vår gemensamma säkerhet. Det är ett samhällsansvar vi alla delar, liksom ansvaret att hålla dialogen levande och stärka vår sammanhållning för Sveriges bästa. Rikskonferensen är och förblir en viktig och öppen arena för fred, frihet och demokrati. Tack och lycka till.